Den 14 januari 2008 så samlades vi som är med på den här skivan på Vasan för att fira Lasses 80-årsdag. Ja, han själv kunde inte vara med. Han gick bort några månader innan. Den här kvällen blev en succé -pyramidal och Publiken krävde att vi skulle göra en kväll till, och en kväll till... Och, en kväll till och. Den här cdn är för er som var där och för er som inte var där och för oss som var där. Och framförallt som ett stort tack till Lasse Forssell för allt han gav oss. Varsågoda.